3,05 som ni ser där, det finns figur. Figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Så den här figuren är y är lika med f av x. Skulle jag bestämma a, f av 6, det vill säga vår x är 6. Så den är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och ser vi där, vad blir det där då? 1, 2, 3, 4, 5. Negativ 5. B. Ska vi ha f av 0. Så har vi f av 0. Det betyder x är 0. Så har vi, här är x är 0. Så har vi 1, 2, 3. Det måste vara 3. Där, den punkten. C. Vi ser x, så att f av x är lika med. F av x är lika med 0. Det vill säga vår y är 0. Det betyder här är det y är 0. Så vi skulle titta här, den där punkten. Så det måste vara x är lika med 1. 2, 3, 4, 5. X är lika med 5. Och D. D. X, så att f av x är lika med 3. Så f av x är lika med 3. Det vill säga y är lika med 3. Så har jag y är lika med 3. Här är det. Och det finns där också. Så har jag två värden. Så skriver jag nu här. X av 1 är lika med 0. Med x av 2. Är lika med 1, 2, 3, 4. Den där punkten. 4. Man brukar skriva på det här sättet till och med.